Ja. Det kom en bock här nere direkt när vi började kalla med kontaktläte som kom smygandes i gräsridån här. Och det var så nära så jag tror jag såg honom på 90 meter kanske direkt. Och han kom in jättefint på små svaga läte och kom upp här jättenyfiken. Jag tror faktiskt att det är en riktigt fin bock. Det är definitivt en äldre bock, lite mindre taggar. Men jag är inte världens duktigaste på att bedöma bockar, så vi går ner och tittar på den och ser vad det är för något. This is really nice one. It's very nice. Very nice. Thank you very much, Stuart. Pleasure. Pleasure. Nice color. I think it's a pretty old one. Oh, it's got good teeth. He's been around a little while. Yeah. Been around. The good thing is, I mean, this is really, really thick below here, where you called him from. To get him out, it's really, you've done really well to get him out of there. Yeah. Thank you very much. Jag tror att alla som jagar har någon form av jäklig dröm de skulle vilja uppfylla. Det kanske är att få skjuta en riktigt stor älg, uppleva något speciellt tillsammans med sin jakthund eller komma till Afrika eller Alaska och jaga. En av dessa drömmar för mig har varit att få skjuta en riktigt stor råbock på lock. För en tid sedan bestämde jag mig för att jag skulle göra vad jag kunde för att uppfylla den här drömmen. Det har tagit mig på en resa där jag kört långt mer än 600 mil i bilen, varit i England, Skottland men framförallt här i Sverige och jagat. Jag har beräknat att jag har gjort någonstans mellan 150 och 180 olika lockpass. Resultatet och de erfarenheterna jag fått av dessa jakter tänkte jag visa dig här i denna filmen. Jag tror att man missar många skottchanser när man lockar bock på grund av att man inte är stilla på passet eller att man är för dåligt kamouflerad. Och när jag jagar så försöker jag ha med mig utrustning som hjälper mig att motverka det. Och det mest uppenbara det är ju ett bra kamoställ. Och jag jagar oftast i ett lövkamoställ som hjälper mig att bryta upp konturerna av min kropp mot bakgrunden. Och man flyter in bättre i lövverk och terrängen. Är det ljusa fält och åkrar i juli-augusti så är ett sånt här beige ghillie-suit ett lysande alternativ. En annan grej som jag alltid har när jag lockjagar, det är ett skjutstöd. Oftast en trebening. Och den hjälper mig på det sättet att jag lägger upp bössan innan jag börjar locka, har den mot axeln eller lite ovanpå axeln och sen kan jag stå och locka. Och när det uppenbarar sig en bock, då behöver jag inte göra någon rörelse. Och skulle jag bli överraskad av en bock från en riktning där jag inte räknar med, så har jag en mycket enklare för att stå still och avvakta en skottsituation eller göra små rörelser. Framförallt om bocken försöker ringa mig och ha mig så att säga sitt fokus under en längre tid. Det är helt omöjligt som jag säger att stå med ett vapen i anläggning eller berett under en längre tid. Den tredje utrustningsdetaljen som hjälper mig att hålla mig mer still, det är att jag väljer att använda en lockpipa. Lockpipan gör att jag inte behöver hålla någonting i händerna. Jag kan ha den i munnen under hela tiden jag lockar och framförallt under slutskedet när jag vill ligga ner i anläggning och sikta mot bocken, men kanske vill göra något litet ljud till för att få bocken till att flytta sig i terrängen så jag kan komma till skott. Vi ska här nu titta på ett par scener som jag tycker bra illustrerar detta. Vi jagar i skog och det är trånga pass och bockarna kommer smygandes väldigt försiktigt. Det blir bra. Och vi har vid den här gatan vi kan skjuta i om de kommer ut här. Vi har också bra uppsikt uppåt i backen och neråt.
Skulle det vara så att man inte vill gå över på den sidan så får vi ta ett snabbt steg över här. Vi kör här. Det var svettigt. Ja, det var en av de mest spännande bockarna jag har lockat. Jag måste få ner lite puls lite innan jag kan prata. Vi hade alltså en bock som kom här nere. Och vi hörde något ljud här uppe precis innan. Och jag vet inte varför jag tittat det hållet en stund senare. Och det står alltså en bock 30 meter ner här. Har smugit in från det hållet vi trodde den skulle komma från början. Och då är bössan helt åt detta hållet och han var lite misstänkt åt detta hållet. Vi fortsatte med små nätta kontaktlät bara. Döljde pipan liksom i handen så mycket jag kunde. Och han kom tassande upp. Han var så nyfiken så han kunde inte släppa den då. Och vi hade tur med vinden här så att ganska vindstilla. Han ringde oss här och sen fick vi en skottchans precis enligt regelboken rakt fram här på en 35 meter. Kände verkligen hur hjärtat bultade. Ja. Detta lockar ner som bäst.
ännu en bock. Detta är mitt inne i skogen och det tycker jag är lite ännu mer Rolls-Royce-jakt när man kan liksom komma ännu närmare dem. Detta är ju nog den absolut mest idealiska lockskog jag har varit i. Det är en plantering av poppel där de har klippt mellan raderna med en sån här putsmaskin. Så man kan se långt, det är spikraka rader. Det är lite lummigt här och träden gungar lite så att skuggor rör sig hela tiden. Så det är extremt svårt att upptäcka djuren när de kommer smygande som den här. Men jag antar att djuren har minst lika svårt att se oss. Framförallt när vi står i den här lövkamouflagen och de har svårt att urskilja. Jag menar ibland när vi har filmat här, jag vet inte om de letar efter kameramannen så kan jag inte hitta en bland träden. Så att jag förstår att djuren också har svårt, även om de är misstänksamma. Vad jag också har gjort, vad jag tycker är väldigt bra, det är att jag har kamouflerat ljuddämparen och kikarsiktet. Och det är framförallt kanske inte för att de inte ska se det i sig själv, för det tror jag inte det är så pass mörkt. Men däremot så har jag en känsla av att det ofta blänker till i solen, framförallt på den här tidiga bockjakten när det kan vara väldigt skarp sol. Och bara små reflexer och blänk här när man står här inne i de här närsituationerna med bockar inne på kortare håll än 30 meter kan det vara ödesdigert. Riktigt spännande. De har skogspassen och är närfrestande, påfrestande. Vi ser en bock här långt bort mellan trädstammarna. Och han kom närmare och närmare. Vinden ligger lite fel för oss här. Och har bara kört kontaktläte i kanske 4-5 minuter. Och kom rakt in här och så fick jag ta en chans i en lucka. Han följer skottet så ska jag titta på han. Handkikaren är en utrustningsdetalj som jag vill slå ett lite extra slag för när det gäller lockjakt på råbock. Framförallt när det gäller att spana av stora öppna ytor för att kunna upptäcka bockar och rådjur på långt håll. De kanske ligger ner i ridåkanter och annat. Det är helt omöjligt att upptäcka för blotta ögat. Men även in i trånga skogspass så använder jag handkikaren ganska mycket. Och det är för att den hjälper mig att fokusera på rätt detalj genom lövverk, mellan trädstammar och sånt på ett sätt som är väldigt svårt utan kikaren. Väljer man en handkikare av hög kvalitet och ljusstyrka så tror jag de flesta jägare kommer att upptäcka att man har en utrustningsdetalj som man aldrig vill vara utan efter att man väl har börjat använda den.
Vi har sett en bock på cirka 350 meters avstånd i handkikaren. Han går tillsammans med en get och vi har bedömt det som en mindre bock som inte ska skjutas. Så Stuart, vår guide för dagen, drar sig undan och tanken är att vi ska kunna locka och filma lite på egen hand. Då han redan har en get hos sig så är han ju väldigt svårlockad, men efter ett ihärdigt lockande så bestämmer sig bocken för att komma mot oss, och det tar väl cirka 20 minuter för honom att transportera sig den här sträckan. När han kommer närmare så ser vi att det är en bock som borde vara medalj som vi gärna hade skjutit, men då beslutet är taget så låter vi han gå. Det visar sig dock att ödet har annat i beredskap för oss vid senare tillfälle. Ja, det här blev riktigt spännande till slut. Vi har alltså jagat efter en bock nu här i flera dagar. Vi har lockat in den på riktigt nära håll, men inte skjutit den för att vi inte riktigt visste om vi kunde komma åt en större bock. Men nu det var sista dag här och vi bestämde att försöka hitta den här bocken. Och efter mycket möda här så smyger vi här längs en häck och ser han ligger 40 meter in tillsammans med en get. Och vi kom upp i skjutställning och gjorde ett par lockar så han reste sig upp så kunde skjuta han. Vi ska gå fram och se om det är den bocken vi har letat efter, jag tror det. I think it's a really nice buck. Symmetric. I really think it's this one we called 3 days ago in the morning that we misjudged. Very similar. She good purling here. Yeah. Very heavy there. It's I have a silver that I shot in Scotland, very similar to that. Yeah. I think it's fairly young. This isn't worn down so much. 3 or 4 years old? Yeah. Yeah. Lovely purling there. Yeah. Lovely purling. That's good. Nice buck. Thank you very Be much. happy with that. Yeah, I'm really happy with it. Vi har nu tagit oss upp till Skottland för ett par dagars jakt. Det är väl kanske inte för de stora bockarna som vi har valt att åka till detta området,
Men vi tycker det är en fantastisk storslagen natur som vi gärna vill uppleva. Vi ska bo i en ganska pittoresk stuga ute på jaktmarken. Och efter att vi inkvarterat oss där och anslutit till vår jaktvärd Mark Ward som ska visa ut oss i marken och beskriva lite var vi kan jaga, så kommer vi att sköta jakten på egen hand. Och det är ju alltid lika spännande när man kommer till en ny mark att försöka lista ut var viltet upprätthåller sig och hur man bäst ska jaga den marken. Och vi ska nu här se om vi kan lyckas med vårt första lopppass i Skottland. Han kommer i hög hastighet. Ser du han? Nu sitter vi här med vår första bock från Skottland och det var en bock som vi hade nöjet att se från i alla fall 200 meter komma in till oss, så vi sköt väl på 30 här. Han kom stenhårt. Vi körde bara kontaktläte. Vi behövde ingenting mer. Han kom direkt. Fick ta ett frontskott på. Han tog lite snett i vänster bog här, men han gick 30 meter efter skottet, som blev han här. Så att det blir riktigt kul att fortsätta jaga här uppe. Terrängen vi jagar i är väldigt lik lite uppåt norra Sverige. Det är hygge, planteringar. Det som skiljer stort här, det är ju att här är mycket mer inslag av diverse löv. Och här är också en större variation i vilken typ av barrträd här är. Det är en del exotiska barrträd som jag aldrig har sett i Sverige. Så jag tror det är en optimal terräng för bockarna. Bortsett från hornen blir inte så stora här, för att det är inte så mycket mineraler i marken, utan det är ju betecknade med likvärdiga med svenska skogsbockar. Och detta här är bara en liten 4-åring
Men dock så kul på locken då. Så att nu lockar vi vidare. Och locka vidare, det skulle vi verkligen få göra. Under ett oräkneligt antal lockpass under 2 dagar såg vi knappt ett rådjur. Däremot så fick vi många storslagna naturupplevelser med oss hem från Skottland. Vi fick även stifta bekantskap med en hel del mygg och knott. Tänk på hur du uttalar ordet för knott på engelska. Det var en engelsman som tittade lite konstigt på mig när jag sa att jag hade slagit ihjäl högvis med midgets för att de hade försökt bita mig. Där nere. Nej, han är nere i svackan, står still. Sitt upp och se då. Det är riktigt roligt. Jag kom fram till passet här. Jag har lockat 3 minuter. Jag har en bock som kommer ut här. Springer med ganska höga hopp. Vi har en väg precis här så att det kom bilar under tiden. Men han var uppe på 35 meter. Men vinden låg rakt ner på han, så han lockades rakt in i vind. Så han varskade och så sprang ner. Sen fick jag en möjlighet att kalla på han så han stannade. Och då fick jag en skottchans. Så att så jag tror att det är en ganska hög gaffel här. Men det är väldigt tät population rådjur på den marken där vi jagar. Och de vill ha bortskjutit en del, så
Vi går ner och hämtar den. Vi har haft en fantastisk jaktdag här idag uppe i Småland. Jag har slockat in 5 bockar på 7 pass. Och nu den här sista är en bock som jag är riktigt glad över. Jag bedömer han som en äldre bock. Han har sluttande rosenkransar och riktigt bred här nere i basen strax under hornen. Och det sista passet. Nu stod vi vid ett stengärde här för att vi skulle kunna se över på fält på andra sidan också. Så du satt ner. Han du egentligen se när han kom ut? Nej, jag såg inte när han sprang ut, men när han tittade upp där borta vid stengärdet och vädrade och så såg han, höjde huvudet upp i luften. Ja. Sen drog åt andra hållet. Ja. Det är ganska tydligt för han lyfte ju liksom på läppen och riktigt drog in för vinden låg rakt ner ju. Så att när han kom ner här kanske en 110 meter från där vi stod så efter ett par riktigt skarpa hets- och ångestläte så stannade han till så vi fick en skottchans. Jag jagar med Norma, kula laddad med ballistic tip i 16,5. Och jag tycker det är en helt idealisk rådjurskaliber och kula. Man får ofta den här knallfalleffekten som vi fick på denna här för lungskott. Nu ska vi vidare till sista lockpasset för dagen och denna dagen blir svår att toppa men vi ska göra vad vi kan för det. Vi ska nu titta på en jaktscen där en bock faktiskt ger oss 2 chanser. Vi har börjat med att locka ner mot en dalsänka. Nu gick det snabbt. Jag tror jag vill titta på de där hornen lite till. Så vi tar det i slow motion en gång. Han tog alltså upp ljudet trots att det blåste i motvind från ganska långt håll. Bocken som kom in, han fick både vind av oss och såg oss och försvann ner i dalsänkan till höger om oss. Vi provade lockan en längre stund med alla möjliga knep och tricks men han vill inte komma upp och det är förståeligt. Så att vi tänkte att vi gör en rundgående manöver. Så vi flyttar oss runt om den här dalen cirka 600-700 meter och lockar från det hållet istället. Men vad vi hamnar i situationen då är att vi lägger vind rakt upp i området där vi förväntar oss att han ska komma. Så vad vi visste då det var att om han kommer på vårt lock så måste vi vara snabba och komma till ett skott. Mitt sitt still, håll för sig. Där är en som kommer i den stora häcken. Ser du den då? Ser du den? Har du den?
känns riktigt bra. Jag tror det är den bocken vi lockar från andra hållet. Han kom ut i vind och sprang över den här dalen vi har framför oss. Och vi gick runt om här och kom upp och lockade från andra hållet. Och han kom ut precis som vi hade planerat. Känns riktigt skönt. Så vi går fram och tittar på han. Ja, nu närmar vi oss slutet på denna filmen och jag hoppas att du har blivit lite inspirerad av en jaktform som i alla fall jag tycker är helt fantastisk. Och hur gick det då med min dröm? Att få skjuta en riktigt stor bock på lock. Jag har faktiskt sparat en scen här till slutet av filmen så jag tycker vi tittar på det nu. Vi har nu flyttat oss längre västerut i England till Gloucestershire. Mark Ward som jagar mig uppe i Skottland har satt oss i kontakt med Lee Stroud. Och vi ska jaga de sista dagarna på vår vistelse i England tillsammans med Lee. En helt magisk plats vi har kommit till. Faktiskt en av de mer speciella platser jag någonsin jagat på. Jag tror att det är den starkt kuperade terrängen som bidrar till denna känslan. Den varierar från höga bokskogar med inslag av tropiska växter till öppna fält. Man kan undra om det är här någonstans min drömbock gömmer sig.
lost my breath. I heard that. No. I'd heard that for about I'd actually heard that for about 5 minutes. Yeah. That's why I sat down and was trying to look underneath. Yeah. And seeing you turn the camera. I heard it also, but I got a little confused, and I realized it's actually coming there. Yeah. But every time you tooted, yeah. there was another. Yeah. It was getting closer and closer. I mean, when I had to take out, I couldn't take this off, and I have to go out, so I was standing like this, and he just tell me, shoot him. Of course I'm trying, but I mean, I can just aim like. That was a good shot. It's a nice ball. Because the head turned up slightly, yeah, and it made a mistake. I can just quickly go out. I don't ever think I've had less good rest against. I just got something where in the area. But that was exciting. Yes. And he definitely came to the call. Yes. Yeah. So, like I said, with each toot, it was louder and louder. The forage. I knew it was either going to pop out from behind us. Yeah. Which would have been typical. I was a little bit afraid of that actually. Shall we go take a closer look over him? Yep. Yeah. Ja, jag fick min drömbock till slut. Jag kan inte låta bli att tänka på hur privilegierade vi är som jägare som kan uppleva naturen från första parkett. Och detta är en livsstil som vi verkligen måste värna om att vi kan bibehålla även i framtiden i ett modernt samhälle.